få höra berättelsen om Micke och Molle. Och du kan följa med i din bok. När du hör det här ljudet. Ja, just det ljudet. Då vet du att det är dags att vända blad. Ja, då börjar vi. Solen har nyss gått upp när den gamla änka Tweed sätter igång med sina sysslor på den lilla gården. Hon mjölkar sin ko, matar hönsen och börjar hänga upp tvätt på tork. Plötsligt är det något som rör sig i klädhögen. Änkan lyfter på ett laka. Och där ligger en liten rädd rävunge. Är du lille? Jag undrar vad mor han ser. Jag är ingen farlig. Nej. Lite längre neråt landsvägen bor en jägare som heter Amos Slade. En dag kommer han hem med en överraskning till sin hund Chief. Det är en liten valp som heter Molle. Han var lite strunt nu, men det går över. Du ska ta hand om han. Från och med nu. Änkan Tweed är mycket glad över att få en ny medlem i familjen. Har man sett en sån liten mickelräv? Vad ska vi kalla dig? Vad säger som Micke? Så, spring iväg och lek nu. Micke skuttar iväg genom skogen. Där träffar han på Dinky och Bombom. Två lustiga fåglar som försöker fånga en larv. Micke gör en grimas. En maskeplottast. Borta vid Amos hus håller chiefen på att lära upp Molle till jakthund. Och du Molle, vad vet du nu då? Något. Jag har känt förut. Jag ska ta reda på vem där lukten är för något. Okej, Molle, men se gillar inte att man sticker iväg. Molle följer ett spår in i skogen. Han nosar sig fram till en stock. Och där sitter Micke. Vad nosar efter? Jag vet inte. Du. Varför gjorde du sådär för? Vi ska göra så när vi har hittat vad vi har letat efter. Jag är räv. Jag heter Micke. Vad heter du? Jag heter Molle. Jag är en jakthund. Du är bergs bra på att leka kurragömma. Är du med, Molle? Micke skuttar iväg och Molle börjar räkna. Och så leker och skrattar de hela dagen. De flesta människor tror säkert att en räv och en hund aldrig kan komma överens. Men Micke och Molle har ingen aning om det. Molle, du är min bästis. Och du är min nya Micke. Och vi kommer alltid vara vänner för evigt, Molle. Ja, för evigt. Nästa dag kommer inte Molle till skogen för att leka. Han har blivit bunden vid sin koja hemma på gården. Husse säger jag måste stanna här. Ja, det är ingen skoj eller. Men då får vi inte här då. Åh nej, inte med gamla chiefen där borta. Micke kikar in i chiefens koja. Fy sjutton vad han är stor. Åh boy, kolla hans. Plötsligt slår chiefen upp ögonen. En räv! Chiefen rusar efter Micke så att hönsen flyger och far. Amos blir jättearg och springer iväg till änkan Tweeds hus. Chiefen som kvinnar din tjuv till rävar på mina kämpringar! Jag tror inte på det. Han skulle aldrig göra sånt. Får jag se en räven på mina marker en gång till så smäller det!